idag ska vi köra lite Minecraft Create. Och det här är ett modpack jag aldrig har, eller jag har aldrig kört det här innan. Men vi ska testa på det här idag. Och jag kör Java Edition. Och min förra, vad heter, vänta lite bara. Nu är vi tillbaka. Och vi ska se. Jag ska kolla en sak här. Här. Där. Welcome to Create. Oh, okej. Okay. Jag var där man brukar vara i Minecraft va? Ska det hämta lite trä? Vänta, varför finns... Okej, jag har inte lagt till något mer, men jag har inte lagt in kängros, men det finns tydligen med. Åh nej, alltså. Var det där en struts eller? Och ni kan skriva, vad heter det, tips i kommentarerna på vad vi kan köra, jag kan köra för moddar. Okej, vad kan man göra med de här kängurusarna? Oh. Okej, hej, jag är tillbaka. Jag var tvungen. Okej, så. Jag doar de dumma kängrosarna. De här dumma böckerna, jag vet inte egentligen vad de är till dem för, men... Sätter upp crafting table. Och så kollar jag lite här vad som finns. Så det finns en ganska create saker. Som vattenhjul och sånt. Kanske behöver sätta upp mitt. Vad är det här? Spinet. Vad är det här? Okej, det är inte bara. Vad är det här? Här är det. Var lite i create, tror jag. Vad i hela stället? Där uppe. Här är så säten. Här är lite i create. Vad är det här? En sån grej. Vad är det? Här är ett vattenhjul. Och då måste man ha ett stort kugghjul. Hur får man det här? Vad är det här? Vad är det här? Trä. Dark oak. Och så är det just bara dark oak. Nej, trä. Och sen måste man göra ett litet hjul. Ja, då var det. Och en sån där, tuff. Och så man har zinknugget. Och en zink. Aha! Okej, och så var det majna. Lite. Men
nej, vänta, jag ska kolla en till sak. Har jag lagt till hammer? Backpack då. Men. Kan jag få socker? Okej. Men vad gick jag in på nu då? Där. Där är backpack. Massa backpacks. Åh, massa backpacks. Okej, man kan ha massa backpacks. Aha, man kan lägga in såna här i backpacken. Okej, fix. Jag la till här, men... Nej. Nu går jag vidare. Nu går jag vidare. Kan inte någon ställa sig upp på brasen? Men. Vi såg nu. Åh nej, inte skänker du igen. Jag dog men förut. Och jag har ingen mat. Det är svärt. Men så där gör man inte ett svärd. Men så gör man ett svärd. Det är i alla fall för mat. Och så hör jag att jag ska gå upp den tiden. Så då måste jag gå ut då. Okej, så det är waypoints också. Idag så att vi kanske bara igång. Vi kanske sätter upp basen, men jag vet inte direkt vart. Vilket litet hus, eller gräver in oss i en grotta. Vilka facklor ändå. Eller bara sätter upp en bas med säng, kanske. Där framme tror jag ser vanligt gräs. Men jag vet inte vad jag ger för på jorden. Vad är det för träd nu då? Ja, det där är den enda vanliga. Där jag kommer lära vanliga oakbion. Vad är det här? Sorry. Ja. Där är en vanlig. Finns det en vanlig plane här då? Planes. Åh, får. Vad är det här? Men. Där är de tre får. Vita får. Men det man får. Så. Och ett dull till. Han kanske börjar säga att jag aldrig har varit förut innan. Jag vet inte som man gör, men... Tror det finns en bra så jag sätter upp basen på. Det var en gris. Så jag dödde en gris. Ja, det var en gris. Hallå.
Och sen kanske jag kommer gå ner och mina lite off cam. Kanske. Sink. Åh, han måste ha järnpickaxe. Tror jag. Vad provar jag att man ser nu? Ja, det är järn. Så. Så. Nej. Det var järnpickaxe man skulle. Sen kommer jag en backpack. Okej. Okay. Här borta till de dör. Jag ser en bra plats till att sätta upp basen på. Här borta. Åh! Oh, det var en by där med! Min bas är en by. Jag kan väl inte direkt bygga hus nu, men jag kan kanske börja bygga några maskiner snart. Jag tror jag vet en maskin jag kan bygga. En automatisk borr, tror jag. En kabbalgenerator, men jag tror att det är kullestensgenerator. Kabbalgenerator, jag vet inte direkt hur jag vill ha den. Men... Jag ska gå till bin och sova. Så. Jag ska sätta upp min bas. Det är väldigt bra. Jaha, det kan jag ha. Oh my god, ho. Oh. Aj, jätter. Jag går till det jag tänkte att jag kunde sätta upp min box. Här borta. Här uppe kan jag sätta upp min box. Exakt. Här borta. Jag ska bara uppföra den här kullen. Okej, okay, ska bara sätta ett waypoint. Jag vet faktiskt inte vad jag fått. Jag ska hem. Så. Jag får en sensor vacka. Se en blå waypoint. Okej. Okay. Jag tycker jag kan gå mina i den här gatan. Som jag tror är en grotta. Japp, det var det. Kol. Det är facklig. Det var ett ganska rejält grottesrum. Om man kollar på minimappen kan man säga att det var ett ganska rejält grottesrum.
Okej, så. Okej. Fackelskrem. Okej, så. Sen mitt K. 8 torts. Och jättebra med. Okej, det var ganska jävla grottsystem här. Men. Okej. Här rakt in ska jag. Det är ganska jävla grottsystem. Men. Jag har upp lite. Jag har också här ska det vara en grotta. Är jag över grotta? Här var den. Var det där? Hur ska man komma det här då? Och här var en... Och det var gör det? Det ska vara mycket monster där nere. Och lite gör. Ja, ah, just det, det är svåra poängter. Jag kommer inte råtta. Ja, just det. Det var här borta. Jag visste att jag inte spår en poäng där borta. Men vi åker ner hem till vår sönka. Jag vet inte att jag ska komma ner dit. Och så får jag sätta spånpunkt här. Varför svann jag i? Okej. Ska jag ner i min grotta igen? Ja. Där var det. Då ska jag in här. Upp här, in där. Ner här. Då kan man lägga sig där. Är det ännu djupare? Okej, jag behöver tänka smartare än vad jag gjorde förut. Fullt med creepers. Sen när jag kommer upp hit så kan den där creepen spränga. Men inte mig! Den där creepen. Jag tror att jag ska slå dem.
Okej, det här går jättebra. Massa mobb. Monster. Åh, oh, som en kropp. Hur mycket liv har du inte? Aj, det där är nog men jag får ta den där som nu. Okej, nu vet jag hur jag ska göra. I alla fall. Har jag två kroppar där nu? Nu ska jag ha det. Ja, tre kroppar. Den där var en snuta. Det här jag bara har hämtat. Två böcker. Ja, oh, det kommer en massa böcker sen. Sen är det en knäppa böcker. Okej. Okay. Oh. Okej, okay, jag vet inte. Jag vet att det inte varit så mycket creator om men... Åh, oh, det var jag gärna. Du. Döda! Det är en zombie! Jag hade lite. Så den där kvipen. Åh! Åh, här är min gamla kropp. Transfer item. Oj, bra! Fan, oh, men nu är det inga mobs där nästan. Nu finns det ju, det finns ju järn där nu. Som jag vill komma åt, så jag kan ta zink. Så jag kan börja göra saker. Fjärde gången. Vad är du? Men vad är det där? Något. Men vad är det där? Vad vill du se upp de här bitarna? Jag vet inte direkt vad det var som spånade där. Är det en kvar? Där är den. Vad är du? Vad är du? Jag kanske inte tog vatten. Okej, den här videon blir väldigt lång. Jag ska bara gå och hämta min kropp så ska jag avrunda. Och den där vill jag inte mata igen. Det var asjobbig. Se om jag kan överleva här nere. Jag har inte min kropp så kan jag avsluta videon. Så. Här behöver ni ses upp lite. Det kan inte direkt spåna så jättemånga mobs. Men några kanske spånar. Vad är det här? Vad är det här då? Okej, det här var slutet för den här videon. Va? Okej, hej då.